vara. Jag kan bakom det. Simma min skit. Laddar du dig där. Vad? Är du med? Mm. Oh. Oj! Du läste det med en gång, ja. Bra idé. Bra Sebastian. Skapa över. Det är torr på den här högtalaren att göra. Ja, just det. Ja. Kan hela håret sen ställa sig upp där. Nu tar man i vart. Ja, nu söker den så där för att ladda ljuskällor mot kartan. Var det bra? Ja. Den laddar ljuskällor någonstans, va? Men kan man inte sätta typ pannan emot den då? Du kan gå hårt och hälsa på Alexander, vi ser. På en stöd då? Vad händer då? Ta här så att jag kan se om det blir en blixt. Men du är ju fortfarande där i en larvar. Du tar i högtalaren. Jag blixtrar i högtalaren. Oj då. Det gör jag inte. Det är håret. Jag tror inte jag inte. Det går ju. Jättetydligt, tack Alex. Och jag var... Ja.